Hier, je suis allé au cinéma. Igor, var jag på bio. Igor, var jag på bio. Le film était intéressant. Filmen var intressant. Filmen var intressant. Aujourd'hui, c'est dimanche. Idag, et det söndag. Idag är det söndag. Aujourd'hui, je ne travaille pas. Idag arbetar jag inte. Idag arbetar jag inte. Je reste à la maison. Jag stannar hemma. Jag stannar hemma. Demain, c'est lundi. Imorgon är det måndag. Imorgon är det måndag. Demain, je recommence à travailler. Imorgon fortsätter jag att arbeta. Imorgon fortsätter jag att arbeta. Je travail au bureau. Jag arbetar på kontor. Jag arbetar på kontor. Qui vem är det? Vem är det? Det är Pierre. Det är Peter. Det är Peter. Pierre är student. Peter är student. Peter är student. Vem är det? Vem är det? C'est Marthe. Det är Marta. Det är Marthe De est, est secrétaire. Marta är sekreterare. Marta är sekreterare. Pierre et Marthe sont amis. Peter och Marta är vänner. Peter och Marta är vänner. Pierre est l'ami de Marta. Peter et Martas vän. Peter et Martas vän. Marta est, est l'ami de Pierre. Marta är Peters väninna. Marta är Peters väninna. Onze. Elva. Elva. Les mois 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 janvier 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 février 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 mars. mars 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 avril avril april, mai mai, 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 juin, juni ce sont six mois. mon janvier, février, mars. Januari, février, mars, janvier, février, mars, avril, mai et juin, april mai et juin, april mai et juin, juillet, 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 août Augusti, Augusti. Septembre. Septembre, septembre. Octobre. Octobre, octobre. Novembre. Novembre, novembre. Décembre. Décembre. December. Ce sont aussi six mois. C'est aussi six aussi six, aussi six mois. Juillet, août, septembre. Juillet, augusti, septembre. Juillet, août, septembre. Octobre, novembre, décembre. Octobre, novembre, ou décembre. Octobre, novembre, ou décembre. Douze. Tolve. Tolve. Les boissons. Drucker. Drucker. Je bois du thé. Jag dricker te. Jag dricker te. Je bois du café. Jag dricker kaffe. Jag dricker kaffe. Je bois de mineral. Jag dricker mineralvatten. Jag dricker mineralvatten. Dricker du te och citron? Dricker du te med citron? Dricker du te med citron? Bois-tu du café avec du sucre? Dricker du kaffe med socker? Dricker du kaffe med socker? Veux-tu de l'eau avec des glaçons? Dricker du vatten med is? Dricker du vatten med is? Il y a une fête ici. Här är un fest. Här är en fest. Les gens boivent du champagne. Folk dricker mousserande vin. Folk dricker mousserande vin. Les gens boivent du vin et de la bière. Folk dricker vin och öl. Folk dricker vin och öl. Bår du alkohol? Dricker du alkohol? Dricker du, alkohol? Bår du, du whisky? Dricker du whisky? Dricker du whisky? Du du coca avec du ron? Dricker du coca -Cola med ron? Dricker du coca-cola med rom? Dricker du Coca-Cola med rom? Je n'aime pas le champagne. Jag tycker inte om moserande vin. Jag tycker inte om vin. Jag tycker inte om vin. Je n'aime pas le vin. Jag tycker inte om vin. Jag tycker inte om vin. Jag tycker inte om öl. Jag tycker inte om öl. Le baby aime le Bebin tycker om mjölk. Bebin tycker om mjölk. L'enfant aime le cacao et le jus de pomme. Barnet tycker om choklad, mjölk och äppeljuice. Barnet tycker om chokladmjölk och äppeljuice. La femme aime le jus d'orange et le jus de pamplemousse. Kvinnan tycker om apelsinjuice och grapefruktjuice. Kvinnan tycker om apelsinjuice och grapefruktjuice. 13 Tretton. Tretton. Les activités. Sysselsättningar. Sysselsättningar. Que fait Va Marthe? Vad Marta? Vad Elle travaille dans un bureau. Hon arbetar på contour. Hon arbetar på contour. Elle travaille sur un ordinateur. Hon arbetar vid datorn. Hon arbetar vid datorn. är Var är Marta? Var är Marta? Au på bio. På bio. Elle un film. Hon tittar på en film. Hon tittar på en film. Que fait Pierre? Vad gör Peter? Vad gör Peter? Il étudie à l'université. Han studerar på universitet. Han studerar på universitet. Il étudie les langues. Han studerar språk. Han studerar språk. Où est Pierre? Var är, Peter? Var är Peter? Au café. På kaféet. På kaféet. Il boit du café. Han dricker kaffe. Han dricker kaffe. Ou aim't-il allez? Vart tycker de om att gå? Vart tycker de om att gå? Au concert. På konsert. På konsert. Ils aim' écouter de la musique. De tycker om att lyssna på musik. De tycker om att lyssna på musik. Où pas aller? Vart tycker de inte om att gå? Vart de inte om att gå? Dans les discothèques. På diskotek. På diskotek. Ils pas danser. De tycker inte om att dansa. De tycker inte om att dansa.

L'orange est orange. Appelsinen är orange. Appelsinen är orange. La cerise est rouge. Körsbäret är rött. är rött. Le ciel est bleu. Himlen är blå. Himlen är blå. Lerb är värt. Gräset är grönt. La terre est brune. Jorden är brun. Jorden är brun. Le nuage est gris. Molnet är grått. Molnet är grått. Pneus är noir. Däcken är svarta. Däcken är svarta. Quelle est la couleur de la neige? Blanche. Vilken färg har snön? Vit. Vilken färg har snön? Vit. Quelle est la couleur du soleil? Jaune. Vilken färg har solen? Gul. Vilken färg har solen? Gul. Quelle est la couleur d'une orange? Orange. Vilken färg har apelsinen? Orange. Vilken färg har apelsinen? Orange. Quelle est la couleur d'une cerise? Rouge. Vilken färg har körsbäret? Rött. Vilken färg har körsbäret? Rött. Quelle est la couleur du ciel? Bleu. Vilken färg har himlen? Blå. Vilken färg har himlen? Blå. Vilken är färgen på ärten? Världen. Vilken färg har gräset? Grönt. Vilken färg har gräset? Grönt. Quel est la är de la terre. Brun. Vilken färg har jorden? Brun. Vilken färg har jorden? Brun. Quelle est la couleur du nuage? Gris. Vilken färg har molnet? Grå. Vilken färg har molnet? Grå. Quelle est la couleur des pneus? Noir. Vilken färg har däcken? Svart. Vilken färg har däcken? Svarta. Quinze. 15. Femton. Femton. Fruits et aliments. Frukter, Frukter J'ai une fraise. J'ai un kiwi. Et un melon. Yohor en kiwi ou en melon. Yohor en kiwi ou en melon. J'ai une orange et un pamplemousse. Yohor en appelsin ou en grapefruct. Yohor en appelsin ou en grapefruct. J'ai une pomme et une mangue. Jag har ett äpple och en mango. Jag har ett äpple och en mango. J'ai une banane et Jag har en banan och en ananas. Jag har en banan och en ananas. Je fais une salade de fruits. Jag gör en fruktsallad. Jag gör en fruktsalad. Je mange un toast. Jag äter ett rostat bröd. Je mange un toast avec du beurre. Jag äter ett rostat bröd med smör. Jag äter ett rostat bröd med smör. Je mange un toast avec du beurre et de la confiture. Je mange un sandwich. Jag äter en

Nous avons besoin de pain et de riz. Vi bröd och ris. Vi bröd och ris. Nous avons besoin de poisson et de steak. Vi fisk och Vi fisk och Nous avons besoin de pizza et de spaghettis. Vi behöver pizza och spagetti. Vi behöver pizza och spagetti. Aven nous besounts d'autre chose? Vad behöver vi mer? Vad behöver vi mer? Nous avons besoin de carottes et de tomates pour la soupe. Vi behöver morötter och tomater för soppan. Vi behöver morötter och tomater för soppan. Où est le supermarché? Var finns en stormarknad? Var finns en stormarknad? marknad? 16 Les saisons et Årstider och väder. Årstider och väder. Voici les saisons Det här är årstiderna. Det här är årstiderna. Le printemps, l'été. Våren, sommaren. Våren, sommaren. L'automne et l'hiver. Hösten och vintern. Hösten och vintern. L'été est chaud. Sommaren är varm. Sommaren är varm. En été, le soleil brille. På sommaren skiner solen. På sommaren skiner solen. En été, nous aimons nous promener. På sommaren går vi gärna ut och promenerar. På sommaren går vi gärna ut och promenerar. L'hiver est froid. Vintern är kall. Vintern är kall. En hiver, il neige ou il pleut. På vintern snöar eller regnade. På vintern snöar eller regnade. En hiver, nous aimons rester à la maison. På vintern stannar vi gärna hemma. På vintern stannar vi gärna hemma. Il fait froid. Det är kallt. Det är kallt. Il pleut. Det regnar. Det regnar. Il y a dus Det är blåsigt. Det är blåsigt. Il fait chaud. Det är varmt. Det är varmt. C'est Det är soligt. Det är soligt. C'est gay. Det är klart väder. Det är klart väder. Comment är le temps Vad är det för väder idag? Vad är det för väder idag? Il fait froid det är kallt idag. Det är kallt idag. Il fait chaud det är varmt idag. Det är varmt idag. I 17. 17. La maison. I huset. I huset. Voici notre maison. Här är vårt hus. Här är vårt hus. Le toit est en haut. Ovanpå är Är taket. La cave est en bas. Under finns, Under finns källaren. Il y a un jardin derrière la maison. Bakom huset är en trädgård. Bakom huset är en trädgård. Aucune rue ne passe devant la maison. Framför huset finns ingen gata. Framför huset finns ingen gata. Il y a des arbres à côté de la maison. Bredvid huset finns det träd. Bredvid huset finns det träd. Voici mon appartement. Här är min lägenhet. Här är min lägenhet. Voici la cuisine et la salle de bain. Här är köket och badrummet. Här är köket och badrummet. Voici la salle de séjour et la chambre à coucher. Där är vardagsrummet och sovrummet. Där är vardagsrummet och sovrummet. La porte d'entrée est fermée. Ytterdörren är stängd. Ytterdörren är stängd. Mais les fenêtres sont ouvertes. Men fönstren är öppna. Men fönstren är öppna. Il fait chaud aujourd'hui. Det är hett idag. Det är hett idag. Nous allons dans la salle de séjour. Vi går in i vardagsrummet. Vi går in i vardagsrummet. Il y a un sofa et un fauteuil. Där är en sofa och un fauteuil. Där är en sofa och en fauteuil. fauteuil. Asseyez-vous. Varsågod och sitt. Vos jeux sont au Mon ordinateur est là-bas. Là se trouve mon ordinateur. Là mon ordinateur. Ma chaîne stéréo est là-bas. Là se trouve mon stéréo. Là se mon stéréo. La télévision est toute neuve. TV-apparaten är, TV är helt ny. 18. 18. 18. Faire le ménage. Städning. Städning. Nous sommes Idag är det lördag. Idag? Idag är det lördag. Nous avons le temps. Idag har vi tid. Idag, har vi tid. Nous faisons le ménage dans Idag städar vi lägenheten. Idag städar vi lägenheten. Je jag städar badrummet. Jag städar badrummet. Mon mari lave la voiture. Min man tvättar bilen. Min man tvättar bilen. Les enfants nettoie les vélos. Barnen tvättar cyklarna. Barnen tvättar cyklarna. Mamie arrose les fleurs. Farmour, mormor, vatnar blommorna. Mormor vatnar blommorna. Les enfants rangent la chambre des enfants. Barnen städar barnkammaren. Barnen städar barnkammaren. Mon mari range son bureau. Min man städar sitt skrivbord. Min man städar sitt skrivbord. Je mets le linge dans la machine à laver. Jag lägger tvätten i tvättmaskinen. Jag lägger tvätten i tvättmaskinen. Je mets le linge à sécher. Jag hänger upp tvätten. Jag hänger upp tvetten. Je repasse le linge. Jag stryker tvetten. Jag stryker tvetten. Les fenêtres sont sales. Fönstren är smutsiga. Fönstren är smutsiga. Le plancher est sale. Golvet är smutsigt. Golvet är smutsigt. La vaisselle est sale. Porslinet är smutsigt. Porslinet är smutsigt. Qui les Vem putsar fönstren? Vem putsar fönstren? Qui passe l'aspirateur vem dammsuger vem dammsuger qui fait la vaisselle vem diskar vem diskar 19 19 dans la cuisine i köket i köket As-tu une nouvelle cuisine? As-tu un nouveau bain? Que veux-tu cuisiner aujourd'hui? Qu'est-ce que tu veux cuisiner aujourd'hui? Ta cuisinière est-elle électrique ou au gaz? As-tu une cuisine électrique ou eller på gasspis. Lagar du mat på elektrisk spis eller på gasspis? Veux-tu que je coupe les oignons? Ska jag skära löken? Ska jag skära löken? Veux-tu que j'épluche les pommes de terre? Ska jag skala potatisen? Ska jag skala potatisen? veux tu que je lave la salade? Ska jag skölja salladen? Ska jag salladen? Où sont les verres? Var är glasen? Var är glasen? Où est le service? Var är porslinet? Var är porslinet? Où sont les couverts? Var är, Var är besticken? Har du en ny boitt? Har du en konservöppnare? Har du en decapsuleur? Har, Har du en flasköppnare? Har du en tirbouchon? Har du en korkskruv? Har du en korkskruv? Du Kokar du la soupe dans cette kastrullen? Kokar du soppan i den här kastrullen? Fait-du frire le poisson dans cette poêle? Steker du fisken i den här stekpannan? Steker du fisken i den här stekpannan? fait du griller les sur ce barbecue? Grillar du grönsakerna på den här grillen? Grillar du grönsakerna på den här grillen? Je mets la table. Jag dukar bordet. Jag dukar bordet. Voici les couteaux, les fourchettes et les cuillères. Here är knivarna, gafflarna och sedana. Here är knivarna, gafflarna och sedana. Voici les verres, les assiettes et les serviettes. Here är glasen, tallrikarna och servetterna Här är glasen, tallrikarna och servetterna. 20 Konversation 20. 20. 1 Småprat 1, Små prat 1. À votre aise. Slå er ner. Slå er ner. Fet, kom chez vous. Känner er som hemma. Känner er som hemma. Que voulez-vous Vad vill ni ha att dricka? Vad vill ni ha att dricka? aimez vous la musique? Tycker ni om musik? Tycker ni om musik? J'aime la musique classique. Je t'aime la musique classique. Je t'aime la musique classique. Mes CD sont ici. Voici mes CD. Voici mes CD. Jouez-vous d'un instrument de musique Spelar ni något instrument? Spelar ni något instrument? Voici ma guitar. Här är min gitarr. Här är min gitarr. aimez vous chanter? Tycker ni om att sjunga? Tycker ni om att sjunga? Avez-vous des enfants?

Här är mina böcker. En ce moment, je lis ce livre. Jag läser just nu den här boken. Jag läser just nu den här boken. Qu'est-ce que vous aimez lire? Vad tycker ni om att läsa? Vad tycker ni om att läsa? Aimez-vous aller au concert? Tycker ni om att gå på konsert? Tycker ni om att gå på konsert? Aimez-vous aller au théâtre? Tycker ni om att gå på teater? Tycker ni om att gå på teater? Aimez-vous aller à l'opéra? Tycker ni om att gå på operan? Tycker ni om att gå på operan?